Vi ska i denna delen av utbildningen titta på övriga hjälpmedelsappar, alltså det vill säga inte de hjälpmedelsfunktionerna som finns inbyggda utan appar som man hämtar ifrån App Store eller Google Play om det gäller Android. Och jag tänkte vi skulle koncentrera oss på text-till-tal-appar. Det är alltså appar som klarar att omvandla text till tal via talsyntesen. Och det är då text som man antingen kan skriva in själv, hämta ifrån dokument eller från andra appar eller webben. Och sedan får de återgivna med tal då. Huvuddelen tänkte jag vi ska lägga på en app som heter Voice Dream Reader. Och den är ju då för iPad. Om man går till App Store här och som ni ser uppe i högra hörnet här så har jag bara skrivit in liten del av namnet men ändå fått fram det. Och här finns då två olika varianter på appen. Det är då först och främst Voice Dream Lite och det är alltså en begränsad variant. En gratisapp men den har sina begränsningar. Och det är i form att den läser några meningar och sedan stoppar den och så får man starta uppläsningen igen. Och den har lite begränsningar i vilka röster man kan använda sig av också. Den fullversionen av appen kostar då 75 kronor. Och det kan ju låta väldigt mycket för en app. Men det här är en oerhört bra app där det tillkommer nya funktioner hela tiden och appen följer med utvecklingen i operativsystemen. Den har då alltså inga begränsningar i det här med hur mycket den kan läsa. Man kan köpa till väldigt naturliga röster på talsynteser i olika språk och till och med olika dialekter vad gäller svenskan till exempel. En liten tumregel man kan ha generellt för appar och kanske speciellt för hjälpmedelsappar, det är att man kontrollerar hur gammal appen är och vilken uppdateringshistorik man har. Så om vi går in här på själva appen, beskrivningen av appen här, så om man rullar ner på sidan här så finns det ett val med uppdateringshistorik. Och om man nu scrollar ner här så ser man att det är gjort en hel del uppdateringar och inte bara bugfixar utan nya funktioner och nya format som stöds och så vidare. Den här appen har ju några år på nacken men ändå följt med och utvecklats, vilket kan borga för att det är en prisvärd app. Om man nu har läst igenom detta och tycker att det är en app värd att köpa så klickar man på installera. I det här fallet har jag ju redan installerat den så här står det öppna. Annars så är det installera eller köp. Och när man då har köpt den och den är nedladdad så kan man öppna appen genom att klicka på öppna här. Då hamnar man i bokhyllan där man har de dokumenten som man eventuellt har importerat eller skapat själv. I det här fallet är det ju information om själva appen. Om man klickar på kugghjulet längst ner till höger här så får man upp inställningar och de första valen man har att göra här är att aktivera de kontona man har på olika molntjänster.
eller bokaffären där man kan hämta dokument eller böcker. Sen har man ett val att hantera sina röster, och där ser man vilka röster man har köpt, och man kan välja vilken som ska vara standard när man startar. Man kan också lägga till röster, och då kan man titta på språk till exempel. Och som ni ser här så är det ju väldigt många språk att välja på. Det som är bra med den här appen är att man kan, om man nu inte vill köpa de här naturliga rösterna, så kan man använda sig av de inbyggda talsynteserna på olika språk. Alltså iPadens egen talsyntes på många av de här språken faktiskt. Och de är helt gratis, och då behöver man inte köpa något. Men som sagt, vill man ha lite naturligare röster, så får man då köpa dem. Och då om vi tittar på vad det finns för röster att välja på här. Och rulla ner här, så finns det ju en hel del röster, men som ni ser så varierar priset lite på rösterna här. Men det är som sagt de allra nyaste talsyntesrösterna med väldigt naturligt tal, inte det här robotaktiga. Även om de inbyggda talsynteserna har blivit bra mycket bättre också. Om vi går tillbaka till inställningar här, så kommer vi till nästa där som är avancerade inställningar. Och här kan man då ställa in olika varianter hur man vill att appen ska läsa. Bland annat om den ska hoppa till nästa artikel eller dokument. Hoppar vidare. Det finns också en översättningsfunktion. Det här är en betalfunktion då, så att man får betala 7 kronor för upp till 5000 tecken. Jag har inte testat den här, så jag vet faktiskt inte hur bra den är. Jag kan misstänka att den är liknande Google-översättning, och det kan man ju ha synpunkter på hur bra den är. Däremot så finns det då en väldigt bra hjälpfunktion eller manual där man kan ta reda på hur appen fungerar och hur man går tillväga. Klicka på klar där. Knappen till vänster om kugghjulet där. Där kan man välja hur man vill sortera, eller hur listan ska sorteras. Tittar vi högst upp i vänstra hörnet här, så kan man då organisera sina dokument i mappar eller en spellista, eller om man nu vill att alla objekten ska visas på en gång. Ta bort den här. Om vi då tittar på det här plustecknet här nere, så får jag fram en lista på de sakerna jag kan importera text ifrån. Och det är ju då iTunes och webbläsare, redigerare. Det betyder alltså att jag får upp ett tomt dokument där jag kan klistra in egen text eller skriva in text och sedan redigera den tills jag är nöjd. Och sedan spara den som ett dokument. Den hamnar i läslistan här. Och jag kan också klippa in ifrån klippbordet, alltså saker jag har
valt att kopiera ifrån exempelvis webben och sedan kan klistra in det. Och slutligen Gutenberg, som då är en e-boksdatabas kan man säga, där man kan hämta e-böcker gratis, och det är på grund av att de då inte har något upphovsrättsskydd, utan det är ju äldre böcker där upphovsrätten har upphört. Skulle jag nu ha aktiverat några av mina molntjänster, till exempel Google Drive eller något av de andra man kunde ställa in i underinställningar där, så skulle de dyka upp i den här listan också, och då kan jag alltså hämta mina dokument ifrån de här molntjänsterna och få in dem och få dem upplästa i här. Jag tänkte vi skulle ta och titta på att gå till en webbsida. Då har jag skrivit in mtm.se, klickat på fliken där om oss och sedan affischer och broschyrer. Om vi scrollar ner lite här då, så hittar vi ju olika broschyrer som man antingen kan beställa eller välja att öppna. Om jag då är intresserad av den här lyssna på kurslitteraturen, så ser ni här att det står att det är ett PDF-dokument som öppnas i ett nytt fönster. Och då är det så att det, istället för hade jag haft den vanliga webbläsaren, så hade jag fått upp ett nytt fönster. Här importeras den direkt in i appen Voice Dream Reader, eftersom det är den webbläsaren i appen som jag använder. Jag kan också scrolla ner här och ta det här hitta till talböckerna. Får den också importerad. När jag är nöjd med det jag har hittat här, klickar jag på klar. Och som ni ser här i listan då, så finns de här två olika broschyrerna som skulle öppnas i nytt fönster, finns inuti appen. Väljer jag då att starta hitta till talböckerna, så får jag då fram den här broschyren här. Och tittar vi längst ner där, så ser vi hur många sidor det består av, hur mycket jag har läst, och längst till vänster i hur jag kan hoppa i texten. Här är det ju inställt på antal sekunder, men jag kan också ändra genom att trycka och få upp en lista här. Om jag då väljer sida, så kan jag alltså hoppa sida för sida här. Och tillbaka också. Tittar vi uppe till vänster här och klickar på mitten symbolen, så har jag möjlighet att antingen översätta det här dokumentet. Det behöver jag kanske inte nu eftersom det är på svenska, men jag kan också redigera dokumentet. Det här är ju lite beroende på om dokumentet är låst eller inte. Tar avbryt här. Tittar på nästa symbol. Och där har jag ju då möjlighet att exportera antingen hela texten eller de markeringar jag har gjort i texten. Och i det här fallet har jag ju möjlighet att kopiera texten, mejla texten, eller om man har en kompatibel app. I det här fallet har jag en Office-app som jag skulle kunna exportera dokumentet till. Går vi vidare här och klickar på den här ljudknappen eller ljudinställningsknappen, så kan jag justera hastigheten, välja språk och
jag kan även gå in och reducera lite uttalet om det är något ord jag tycker uttalas förfärligt. Och sen så kan jag då hantera mina röster eller lägga till röster. Och jag kan skifta mellan olika talsynteser som jag redan har installerade. När jag sedan går ut i texten här så kan jag välja var jag vill att själva uppläsningen ska börja genom att dubbelklicka på det stycket. Tyvärr är det så att just den här appen och den inspelningstekniken vi använder oss av inte är helt kompatibla, så att själva rösten eller ljudet från rösten inte kommer att återges på filmen här. Man kan också öka, precis som man gör på en webbsida, för att det ska vara lite enklare att hänga med texten här. Som ni märker här då, så är det då dels en läslinje och sen en läsmarkör, alltså en markering över det ordet som läses upp. Går vi vidare här då, så har vi textinställningar, och det som är unikt med den här texttilltalappen, det är att den klarar att återge originalutseendet, alltså det vill säga med både bild och text. Eller så kan man välja textläge. Och då ser det ut så här. Och lite beroende på vilket läge man väljer så kan man göra olika inställningar. Här i textläget kan man göra väldigt många inställningar. Man kan variera bakgrundsfärg, textfärg, textstorlek och även vilket teckensnitt man vill ha, bland annat. Och här i originalutseendet kan man då välja hur läslinjen, vilken färg den ska ha, vilken färg markeringen ska ha. Så här kan man alltså skräddarsy exakt utifrån vilket läshinder man har och vad man, hur man vill ha den presenterad. Textläge är kanske mest för gravt synskadade och så vidare, bland annat. Om man använder punktdisplay så är det ju viktigt att man har ren text att ta del av dokumentet. Och sista knappen här då, det är att jag kan sätta ett bokmärke var jag är i boken eller dokumentet, och sen kan jag då kontrollera detta genom att trycka längst ner till vänster här, och då har jag två bokmärken jag har satt i det här dokumentet. Som sagt, den här appen täcker ju in många av grupperna med läs- och skrivsvårigheter. Och den är fullt kompatibel med de inbyggda hjälpmedlen. Exempelvis så kan man använda VoiceOver i den här appen. Och den har då fullständigt stöd för det talet. Och exempel på det kan ju vara gravt synskadade som behöver navigera i knapparna utan att kunna se dem. Kort och avslutningsvis tänkte jag att vi skulle titta på en annan text-tal-app. Den heter då Speakit. Så går vi till App Store där. Så är det en app som kostar 15 kronor och rösterna kostar 7 kronor. Den här appen är ju inte lika avancerad som Voice Dream Reader, utan här kan man enbart kopiera in text eller skriva in text själv. Och om jag väljer att klistra in en text här från webben, så kan jag sedan klicka på Speakit
Som ni märkte där så är det då en engelsk röst som följer med. Och det är ju de här rösterna som följer med appen. Och sen vill man då ha andra språk eller andra röster, så får man köpa till dem. Och de ligger oftast på 7 kronor. Den har ju inte alls samma funktioner i detta då, utan under inställningar här så kan man justera hastigheten och volymen. Det som är lite unikt med den här appen är att man har möjlighet genom att trycka på den här piltangenten där, spara dokumentet naturligtvis, men också att skapa en ljudfil av dokumentet som en mp3-fil. Då kan man ju skicka den här ljudfilen vidare till valbar enhet eller valbar app. Som sagt, väldigt enkel app, lite billigare men med mycket mindre möjligheter. Just de här text-till-tal-apparna och kanske framförallt då Voice Dream Reader, det är ju ett utmärkt verktyg att kontrollera ens egna webbsidor, ens egna dokument man har lagt ut på webben eller andra dokument. Just att man har publicerat dem enligt standardreglerna och att de är tillgängliga för tal.